Det här programmet presenteras av flygbolag. Nu befinner jag mig på en liten annorlunda plats än det vi brukar vara när vi bjuder på något från lokal-tv. Jag står framför en byggnad som heter Feria Internacional de Bilbao. Och det här är en stor konferens- och mässanläggning i Bilbao. Och just nu när vi befinner oss här så har det startat en konferens som handlar om vänortssamarbete i Europa. Och just den här kvällen, nu när vi är på väg in, så kommer då Kristinehamn att få The Golden Star of Town Twinning, som det heter, den här gyllene stjärnan, för ett vänortsprojekt som ju genomfördes förra året, 1998. Och Tommy Ternemar, våra kommunalråd, och Göte Magnusson från Folkuniversitetet är ju de som representerar Kristinehamn och ska ta emot det här. Det var ju Folkuniversitetet som arrangerade vänortsdagarna 98 när Kristinehamn stod värd för något där det hände många, många saker just i det vänortsprojektet. Och det var ju då vänorterna Älva, Farsund, Seinijoki, Rautavaara och Skagen som var med då. Så tillsammans med Kristinehamn så finns här också representanter för Skagen i Danmark, Seinijoki och Rautavaara i Finland som jag också får den här gyllene stjärnan. För det är ju så att de andra två, eller Älva och Farsund, är ju inte EU-länder. Så de är inte med och får någon utmärkelse i det här sammanhanget. Det är en ganska stor konferens. Vi har tidigare under dagen varit med en stund när det var invigning. Och det är ett knappt tusental delegater från hela EU som är med och deltar i det här. Man pratar ganska mycket om hur viktigt det är med vänortssamarbete. Dels då som ett sätt att skapa kontakter mellan folk och upprätthålla fred i Europa. Så är vänortssamarbetet väldigt viktigt. Det kommer också då under kvällen, förutom den här prisutdelningen ikväll, var en galamiddag också. Vi får se vad vi kommer att kunna vara med på. Men lite bilder från den här prisutdelningen ska vi gå in och se till så att vi får. Meet, let's say, the conditions and the requirements of the event. May I
Kom här nu. Ja, vi försöker att börja på att prata lite. Det är många som vill fotografera och det är lite stort där. Göte, nu får du hålla i den här. Du har ju varit med i ganska hög grad och bidragit till att det här delas ut till de här kommunerna nu. Du är ju inte representant för kommunen utan för Folkuniversitetet som anordnade de här vänårsdagarna. Det känns för rätt så bra, antar jag. Mycket bra, mycket bra. Det känns väldigt trevligt det här. Positivt i alla sammanhang, tycker jag. När ni ordnade det här, trodde du att det skulle bära så att det skulle bli EU-märkesutavet? Nej, det hade vi ju inte en aning om. Vi visste ju inte om att det överhuvudtaget existerade en pris eller en tävling runt omkring det här. Utan vi skickade ju in en ansökan och sen genomförde vi det här. Och sen tog det ett år så fick vi veta att vi hade varit mer delaktiga i en tävling och vunnit ett pris. Så det var någonting helt nytt för oss. Golden Stars of Town Twinning heter det nu då. Mm. Och Tommy, är det här ett litet kvitto på att det är viktigt med vänortssamarbete? Ja, visst är det väl det. Jag menar, det är ju hela, både vänortstanken och EU-tanken bygger ju ändå på att fred och frihet i Europa. Och det betyder mycket att samlas här givetvis. Säg ni, Jocke, ni har väldigt många vänorter. Ni har många fler än de som finns med här. Vi har 10 stycken faktiskt. Kanada, USA, Tyskland, Ungern, Polen, Ryssland, Danmark, Norge, Sverige. Så det blir 10 stycken. Men det här fick ni nu vara med och få ett fint pris för? Ja, det är vi mycket stolta över och glada över. Och jag tycker att Kristinehamnarna förtjänar det också. Vi har som bäst i Seinejoki en konstutställning med bilder av barn och ungdomar. Och de är från alla nordiska vänorter som arbetar tillsammans. Fyrklöversamarbete. Och det blir en mycket fin utställning också den. Så att, jag tycker att Kristinehamnarna har varit mycket aktiva så de förtjänar det på många sätt. Skagen, vänortssamarbetet för er, vad betyder det? Ja, men det betyder att vi mötes och utväxlar erfaringar med varandra. Och speciellt i de nordiska länderna har vi mycket och kan ge varandra och lära varandra. Så jag syns att det är något vi inte vill undvära. Känner ni en samhörighet? Ja, det gör vi. Det gör vi. Alltså, vi känner ju varandra och har varit med igen många år. Och den där förnemmelsen att mötas också i den här anledningen här är ju helt unik. Och det har vi ju mycket att tacka, inte minst Goethe för, som har varit primus motor i den här sammanhang. Och det där är spännande. Nästa år, var vi ska till Kristinehamn, så kan vi alla samman mötas strålande som en gyllene stjärne. Ja, det, för det. Det gör ni ju redan. Ni danska var lite extra. Här, vi har Rautavaara också. Ja, Matrine på svenska. Ja, jag ska tala sen. Du ska tala. Vi får vända på lite här. Så om vi får prata lite tystare här. Alltså. För Rautavaara, ni har ju kommit med lite senare i det här vänortssamarbetet. Och det är två finska länder. Ja. Känner ni något när det gäller Seinejoki och Rautavaara, att ni är två finska? Ja, jag ska svara det. Det här är därför att Visnum var det första för Rautavaara. Och sen Visnumen kom till Kristinehamn. Och därför Kristinehamn har nu två vänorter där. Och det känns bra att ni finns två från... Ja, mycket fint. Det är mycket fint. Och vi har varit med i alla mänsvårds träffen och sen också där har vårt fotbollslaget varit i hösten och spelat där och vi har många vänner där och vi ska börja nu med ett museum med nya tekniken med ett video. Det kommer att bli spännande det här, vad som händer framöver. Ja, jag vill avsluta med dig, Tommy, här. Det är ju en hel konferens där som handlar om Vänorts samarbete och så. Och det kan väl kanske tyckas att få ett lite pris en extra uppmuntran för det här. Men känns det viktigt att man fortsätter med det? Ja, visst är det så. Nu, den här konferensen ska mynna ut i att man ska ta nya vänortsdagar för 10 år framåt. Efter alltså millennieskiftet här.
Så att det är det som har bärighet på olika saker som vi ska driva framöver i våra olika vänorter. Mm. Det här kretsen som det egentligen handlar om, då, nu så är Farsund och Älva ju inte med här, men är det fem? Skulle det kunna vara fler, att man utökar det här och tittar ännu lite längre bort? Ja visst, det skulle inte skada, och framförallt så skulle det vara intressant för oss i Kristinehamn, tror jag, få någon vänort längre ner i Europa. Så vi har lite annorlunda kultur kanske, de nordiska länderna är ju ändå ganska lika oss själva. Så. Mm. Kommer du under konferensen här och gå runt och spana in lite? Ja, det finns ett intressant land med här, det är Malta, vi får väl se vad som händer. Ja, det får vi se. Men nu läget är det inget klart. Nej, det är det inte. Vi får gratulera igen. Tack för det. Mm.